Men det var liksom, jag kände åtrå så liksom. Nick är basist i ett tufft band. Han står på scenen, kollar ner i publiken. Nej, för fan, tänker han. Där står Triss. Mitt ex, hon fick ju inte komma hit. Vad ska jag göra? Efter spelningen går han ner till baren. Han ställer sig och hänger i baren och ser att den här Triss, exet, är på väg mot honom. Vad ska han göra? Vad ska han göra? Han tar tag i en tjej i flanellskjorta som bara står bredvid honom. Han känner inte henne, har aldrig sett henne förut, och bara: kan du vara min flickvän i 5 minuter? Hon, Nora, tar tag i Nick och bara hånglar upp honom. Vad händer sen? Det vet jag. Det vet inte du. Ännu. Boken är... där är den. Men alltså, jag försökte ladda den, men det finns ingen... Man behöver ingen laddare, eller? Inte? Nej? Fan vad bra.